Välkommen till Volvo. Tack så mycket. Vad kul att träffa dig egentligen. Det. Som företagsledare och som koncernchef för Volvo så handlar ju allting om att ha rätt medarbetare. Talanger, kompetens. Och därför så är ju det en av mina absolut viktigaste arbetsuppgifter. Vi finns i 190 länder plus runt om i världen. Och vi behöver ju talanger med olika infallsvinklar. Helt enkelt mångfald i dess rätta bemärkelse, som man säger så. Och därför så tyckte jag att det här var en spännande plattform. Jag har ju träffat er i olika sammanhang, lyssnat in på det. Och vi behöver olika typer av plattformar för att hitta våra talanger och utveckla det. Och dessutom så tror jag att det är en väldigt viktig roll som också bolag av Volvos karaktär kan spela i samhället när det gäller att ta tillvara på de talanger vi har. Nej, men jag tror att det som är viktigt, det är ju att beroende på vilken position, roll och övertygelse, det handlar ju väldigt mycket om personlighet, men också vilken roll man har i både i samhället eller i de olika företag, att fundera igenom vilka möjligheter den här typen av gemensamma uppdrag erbjuder för framtiden. Va? Och vi, som jag sa, inom Volvo-koncernen så har vi ett antal olika plattformar vi jobbar med, både när det gäller vår interna utveckling av medarbetare och människor runt om i världen och inte minst i Sverige. Men också att vi vill prova på olika plattformar som kan komplettera det och se till att Volvo fortsätter att vara ett bolag i absoluta världsklass. Och därför så är mitt tips liksom att vara nyfiken runt de här typerna av uppdragen. Ni har ju inom mitt liv kört länge och med god framgång. Både för den enskilda människan, vilket är väldigt viktigt att ha den utgångspunkten. Att erbjuda en möjlighet och sen så även för de bolag och organisationer som har jobbat med det. Så jag tror det är en som man populärt säger vinna-vinna situation faktiskt. Så att väldigt nyfiken på det. Vi har pratat länge om det och sen så ska man, tycker jag, hitta den tajmingen där man kan också ge saker och ting rättvisa, vilket är viktigt, så att man inte går in och kör det som någon, du vet, med vänsterhanden, utan man ska ta det på allvar oavsett vilken form man vill jobba med, så att säga. Jag heter Katarina Parlim och min bakgrund är industriell ekonomi. Jag pluggade på Chalmers. Och jag har jobbat inom servicebranschen många år och nu söker jag jobb som är enligt min utbildning då. Jag träffade faktiskt mitt liv på en jobbmässa och då frågade jag vad det var för något och sen jag upptäckte att det passade mig jättebra för att jag har en hög utbildning, men jag har inte den jobbet som passar min utbildning. Så därför sökte jag till mitt liv då. Jag tycker man ska inte förlora hoppet, det är först och främst. Och sen att man försöker i alla fall komma in, sätta in foten någonstans på ett företag som man gillar. Men jag tror också att man ska inte välja vilket företag som helst, men det är det som man vill jobba på och sen där man trivs också. Därför ska man göra ett bra jobb där, men bara förlora inte hoppet och kämpa på bara.